31 Tyler, 31 Huey e Matitribi o Matitribi. Sì. För vilka tal A gäller att kurvan y är lika med x upphöjt till 3 plus ax upphöjt till 2 plus x. Och sen det finns saknar extrempunkter. Här terespunkt är två extrempunkter. Ska vi titta? Då har vi y är lika med x upphöjt till 3 och därmed ax upphöjt till 2 och därmed x. Då har vi y prim där. Så har vi 3x upphöjt till 2 och därmed 2ax och därmed 1. Så om vi sätter in den lika med 0. Så att vi får se om vi får, nollställe. Och då har vi maximi eller minimipunkt då. Eller extrempunkter. Okej. Om vi dividerar allt den här nu då med 3. Så det blir x upphöjt till 2. Och därmed 2ax. Dividerar med 3. Och därmed en tredjedel. Är lika med 0. Då om vi ska räkna x här då. Med lösningsformeln. Så har vi negativ. T. Då hade jag 2a. Dividerar med 3. Multiplicerar med en halv. Därför vi måste ha en halv. Plus minus roten ur. Exakt samma som vi har där. 2a. Dividerar med 3. Multiplicerar med en tredjedel. Upphöjt till 2. Minus en tredjedel. Förenklar vi. Den här blir 1. Så har vi negativ 1 dividerar med 3. Plus minus roten ur. Det här är en halv, förlåt, inte tre där. A upphöjt till 2, dividerat med 9, en kvadrat, så det är med en tredjedel. Den som vi är intresserade av här är den som är i den här rutan, tecken där då, ruten ur tecken. Oh, det fastnade i huvudet. Nej. Något engelskt ord. Okej. Det är den som vi ska läsa nu. Och det finns fyra möjligheter på den. Antingen vi har a upphöjt till 2. Dividerat med 9. Så tar vi en tredjedel. Är lika med 0. A upphöjt till 2 dividerat med 9, så tar jag med en tredjedel, är större än 0. A upphöjt till 2 dividerat med 9, så tar jag med en tredjedel, är mindre än 0. De är möjligheterna som vi har. Varför det? När det är lika med 0 så har vi bara en rutt. Har vi större än 0 så har vi två rutter för x. Har vi mindre än 0 så har vi inga rötter för x. Okej? Så att om jag ska lösa först den här nu då. A upphöjt till 2 dividerat med 9 subtraherar med, eller adderar i båda led med en tredjedel nu då. 0 plus en tredjedel. Subtraherar med en tredjedel där. Så att den här är 0. Så har vi A upphöjt till 2 dividerat med 9 är lika med en tredjedel. Multiplicerar vi båda led med 9 så har vi a upphöjt till 2 är lika med 3. Den här är 3. 9 dividerat med 3 är 3. Så tar vi roten ur av båda. Så har vi a upphöjt till 2 är lika med, nej, bara a nu då. Lika med positiv och negativ 3. Så den här är vår referenspunkt nu. Det finns massor vi kan testa. A är lika med roten ur 3. A är lika med negativ roten ur 3. A är större än 3.
roten ur 3 mindre än roten ur 3. Och den två sista A är mindre än roten ur 3. Och sen A är mindre än negativ roten ur 3. Så 6 stycken vi måste testa. Vi ska testa nu roten ur 3. Så har vi, om vi har roten ur 3 som A, då den här är 0. Så har vi bara x är lika med negativ roten ur 3. Dividerat med 3. Det är bara den som vi har. Därför den här är 0. Enligt den som vi fick. Nu då. Skulle vi testa x och f prim x. Då har vi negativ roten ur 3. Dividerat med 3. Den. Om man räknar den. Så har vi. Roten ur 3 dividerat med 3 är ungefär 0,6. Så den här är ungefär, jag skriver här, 0,6 negativ. Så före den, alltså mindre än negativ 0,6, så testar vi negativ 1. Så har vi f prim 1, negativ 1. Men är det jag? Så har vi. Vi ska använda vår f-prim. Var är vår f-prim nu då? Här är vår f-prim. Där. Eller y-prim. Så jag skriver den. Y är lika med 3x upphöjt till 2. Så adderar med 2ax. Adderar med 1. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Adderar med 2. A är roten ur 3, multiplicerar med roten ur 3, multiplicerar med negativ 1, adderar med 1. Så får jag, den här är positiv, den här är negativ, den där är positiv. Vi har 3 och 4, den här kanske är inte, jag räknar den så att vi blir säkert så att 3 minus 2 multiplicera med roten ur 3 och sen plus 1. Så har vi positiv då. Det är större än 0. Så har vi plus där. Här är det 0. F prim är 0 där. Så har vi F prim efter här då. Om vi kan prova 0. Därför att vi har negativ 0,5 här i 0,6. Så är vi större än den. Det kan vara 0. Så vi provar 0. Så allt den här är 0. Och sen det här också 0. Och det är vi 1. Då är vi också större än 0. Så ser vi att vi har tar oss. Ska vi prova också när x är lika med negativ. Och sen vi har negativ roten ur 3. Det blir där med 3. Och det här är ungefär 0,6 också. Så har vi x, f prim x. Så har vi roten ur 3, dividerat med 3. Och det här är 0. Så har vi före den, då har vi 0 där. Då vet vi att det är positivt. Alltså före 0,6 eller mindre, då har vi 0. Och det har vi testat här redan. Det är det större än 0. Det är positiv. Om vi testar x är 1 då. F prim 1. Så har vi 3 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Adderar med 2. Multiplicerar med a är negativ. Roten ur 3. Det är vårt a. Det är den som vi testar nu. Multiplicerar med 1. Adderar med 1. Som vi har sett innan, om vi räknar allting den här, då blir det större än 0. Därför det var negativ här också, och det är negativ där nu. Men allting är positivt, allt annat är positivt, så det är plus också. Som vi ser nu, den som vår slutsats är, när a är lika med
positiv och negativ 3, alltså positiv och negativ har vi räknat nu, då är det teras. Och det här är svaret i B-frågan. I nästa så räknar vi större än 3 och större än, oj det var 2, det var fel där. Det ska vara större här. Där. En negativ 3. Större än negativ 3. Visst är det fel. Då har vi fortfarande y' är lika med 3x upphöjt till 2. Addera med 2ax. Addera med 1. Nu ska vi testa. Då har vi x är lika med negativ. Vi testar att det är a är större än 3, än roten ur 3. Roten ur 3 är ungefär 1,7. Så om jag kan ta a är 2 då. Alltså det vill säga a är lika med 2. Så har vi negativ 2 dividerat med 3 plus minus roten ur 4. 2 upphöjt till 2 är 4, subtraherar med 4 niondelar, subtraherar med, om jag förlänger den här med en tredjedel där, så får jag 3 niondelar. Så får jag x är lika med negativ 2 tredjedelar plus minus roten ur en niondel, så har jag en tredjedel. Okej, ska vi fortsätta, så har vi två möjligheter, har vi x sub 1 är lika med negativ 1 och x sub 2 är lika med, vad blir det, negativ en tredjedel. Så om vi har nu då, vi skriver dem x nu då, f'x. Då har vi har negativ 1 där och sen större negativ en tredjedel. Som är 0 där, som är 0 där. Vi ska testa den. Så har vi f'. Om vi ska testa negativ 2 till exempel. Då har vi 3 multiplicerat med negativ 2 i kvadrat. Addera med 2 multiplicerat med 2. Vår a är 2. Multiplicerat med negativ 2. Addera med 1. Om vi räknar den så har jag 12. Det positiva blir det. Så tar med 8 plus 1 så har vi större än 0. Så har vi plus där. Mellan den, till exempel vi kan testa mellan negativ 1 och negativ en tredjedel. Vi kan testa negativ 0,5. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 0,5. Upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med negativ 0,5 plus 1. Så har vi 3 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Subtraherar med hälften av 4 är 2. Så subtraherar med 2 plus 1. Så får vi mindre än 0. Så har vi plus, minus där. Efter den, så f' 0. Så har vi efter negativ en tredjedel då. Så har vi 0 där efter. Kan vi testa. Så här är 0 plus 0 igen där plus 1. Så här är större än 0. Så har vi 2 extrempunkter. Så när vi har a är större än upphöjt än roten ur 3. Då har vi 3. 2 extrempunkter. Okej, ska vi testa nu den andra. Om vi har större än negativ roten ur 3 så vi ska testa att större än negativ roten ur 3. Det vill säga större. Det kan vara den här är negativ 1,7 så kan vi väl 1 då. A är lika med negativ 1. Provar vi. Så har vi x är lika med negativ 1 dividerat med 3 plus minus roten ur a upphöjt till 2, menade jag. 1
En niondel sutareva en tredjedel. Och den här får vi negativ. Så det här är ej reella lösning. Lösning. Okej? Så när vi har, då har vi två slutsatser nu. När vi har a är lika med plus positiv negativ roten ur 3, då har vi teras. När vi har a är större än roten ur 3, då har vi 2 extrem. Punkter. När vi a är mindre än negativ större än, nej, större än, inte mindre än, förlåt. Jag har fortfarande, oj. Här, större än. Roten ur 3, så har jag ingen extrempunkt. Okej, då är det sista som vi ska titta nu. Det är en väldigt lång process den här. Nu ska vi titta när a är mindre än roten ur 3. Och då kan vi testa a är lika med 1. Så har vi x är lika med negativ a, 1. Nu då, dividerar med 3. Plus minus roten ur a upphöjt till 2. Så delat på 9, så tar jag med en tredjedel. Och det här också har ej lösning. Reella lösning i alla fall. Ej reella. Jag måste skriva det. Lösningar. Okej. Det tredje. Det är sista. När a är mindre än negativ roten ur 3. Så provar vi att a är lika med. Det här är mindre. Så negativ 2 provar vi. Så har vi x är lika med negativ. Negativ 2 dividerar med 3. Plus minus roten ur negativ 2 i kvadrat. Niondelar så tar jag med en tredjedel. Så om jag förlänger den här med 3. Jag förlänger den med 3. Så får jag x är lika med en tredjedel. Plus minus. Då får jag en tredjedel här. 4 minus 3 är 1. Niondelar. Så har jag en tredjedel här. Det här är 2 tredjedelar. Plus. Så har jag två möjligheter. X är lika med. Vad blir det? 1 och x är lika med en tredjedel. Så vi testar det. Så x, f prim x. Så har vi en tredjedel. Har vi 1 här. Det är 0 där, det är 0 där. Så. Ska vi se. F prim. Mindre än en tredjedel så har vi. Känner, kommer ni ihåg vår i prim? I prim är lika med 3x upphöjt till 2. Och därmed 2ax. Och därmed 1. Det var den som vi hade. Så 0 där. Så blir den här är 0, den här är 0. Det måste vara större än. Större. Större än. F plus där. Så om vi testar f prim 0,5. Så har vi 3. Multiplicera med 0,5. Upphöjt till 2. Addera med 2. Multiplicera med a är den här som vi testar nu. Negativ 2. Multiplicera med vårt x är 0,5. Addera med 1. Så har vi 3 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Adderar med 2. Multiplicerar med negativ 2. Multiplicerar med 0,5 plus 1. Vad fick jag där? Multiplicerar med. Välkomna punkter. Så, nu har jag mindre än 0. Jag fick mindre än 0.
Så negativ där. Och om jag provar f prim 2 till exempel, så har jag 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 2, adderar med 2 multiplicerat med negativ 2 multiplicerat med 2 plus 1. Den här är 12 minus 8 plus 1. Det är större än 0. Nu ska vi repetera allt som vi har gjort nu. Okej. Okay. Jag är här ju. Jag har... Här är vi. Så om man har a mindre än roten ur 3. Vad fick vi? Här fick vi ingen extrempunkt. Men a är mindre än negativ roten ur 3, så får jag 2 extrempunkter. Nu. Ska vi svara på a nu då? Och sen b. Och sen c. I b har till respons har vi a är lika med positiv negativ roten ur 3. Det är det enklaste som vi kunde hitta. I C har två extrempunkter. A är större än negativ, större än roten ur 3. Sen A är mindre än negativ roten ur 3. I A då, det vill säga, om jag har teras när det är mindre än roten ur 3, så jag måste ha A större än negativ roten ur 3. Alltså emellan dessa. Här kan jag kanske kan visa till er. Om här är 0. Här är negativ roten ur 3. Här är roten ur 3 då. Så i den här. Så har jag två extrempunkter. Mindre ju. I den här har jag två extrempunkter. Här har jag teras. Bara den här. Och här har jag teras. Men emellan här. Har jag ingen. Det är därför att a är lika med. Att a är större än roten ur 3. Negativ. Men mindre än roten ur 3. Det var långt.